Kraftmoment, exempel med hyllsnyckel i 3 dimensioner. Uppgiften är Beräkna magnitud och riktningsvinklar för kraftmomentet som horisontella kraften F skapar kring origo. Och den en rät vinkel här mellan kraften och handtaget, står i uppgiften. Då kan man tycka, att inte kraftmomentet bara F gånger hävarmen? Så vi trycker där och så blir en tendens att vrida. Så det måste vi fundera lite mer på. Sen ska vi återkomma till att den grundläggande intuitionen, att grovt räknat så är det viktigaste kraften gånger den här hävarmen. Det kommer till sist att stämma ändå. Och nu står det uppgiften “Socket wrench. Så Man behöver som sagt inte vara expert på verktyg på den här kursen. Men det är bra att kunna några enstaka. Och Ser du där här kan du slå upp det till exempel på Wikipedia. Så klickar du sen på svenska sidan. Och Det här är en samlingssida på Wikipedia. Där man bland annat kommer till hylsnyckel som är socket wrench. Då kan vi passa på att titta lite på de andra här. Till exempel sexkantnyckel. Som du kanske är bekant med från till exempel att sätta ihop möbler. Eller som många sådana här, för att justera någonting på cykeln. Så de här är också intressanta att fundera kring. På samma sätt fundera mer kring skiftnyckel. Så har du vid det här laget inte ens provat någon, så kommer föreläsaren att se barsk ut och skaka på skiftnyckeln. Så hur sätter man igång? Ja, Första är som sagt att göra en bra figur. Jag kommer inte att stoppa in tal alls i den här uppgiften, utan jag kommer bara jobba med symboler och du får själv stoppa in tal. Så för att få kraftmoment så är m lika med r kryss f. Så du måste veta lägesvektorn från punkten vi tar kraftmomentet kring, som är origo enligt uppgift. Och Kraftens angreppspunkt. Och Den får man sätta var man vill på verkningslinjen för kraften. Men just här är den tänkt att vara där. Så då ritar vi lägesvektorn RA-vektor. Vad blir den uttryckt i A, B och theta? Enligt mina instruktioner ska du redan ha tänkt igenom den här uppgiften och försökt göra den. Har du inte gjort det så pausa videon nu och skriv upp lägesvektorn RA. Komposant i X-led. Det är... Vi ska ju till den här punkten. Från Origo. Först en bit som man kan tänka sig antingen här borta eller här borta. Och beloppet på den är B. Som är den här hypotenusan här nere. Med sin täta. Så det är det här avståndet. I Y-led så måste vi ta oss härifrån till dit. Så om vi ritar ut den vektorn. Så är det B hos theta på samma sätt. Och det är alltså beloppet där och så har vi riktningen här. Och I höjdled så är höjden A. Så de här tre vektorerna tillsammans blir den här totala vektorn RA-vektor. Och Det är det vi ser här. Annat uttryckt är komponenterna i ett koordinatsystem xyz där o är origo, b sin komma komma-b-kostäta, komma-a. Det som står är lite tydligare än att använda komman och så, för här säger vi vad det är för basvektorer. Vi kommer att använda andra basvektorer sen, därför är det bra att vara tydlig. Ja, samma fråga för f. Vad är f uttryckt i kartesiska komponenter? Alltså i J, k i basvektorer. Jo. Det står att den här var vinkelrätt mot handtaget. Och Projektionen av handtaget ner här är den här linjen. Så Vi kan rita f här nere om vi vill. Den var ju horisontell. Så ritar vi f här nere i xy-planet. Så är kompensanten i x-riktningen, den är negativ x-led. Den är hitåt. Och Vinkeln här emellan är... Ja då Det var ju vinkelrätt här emellan. Så därför måste det här vara Täta. är en ganska spetsig vinkel, du kan ju själv läsa av direkt vad det blir här. Så i Y-led så är komposanten här nere. Då blir F sin täta. Så ett sätt att kolla att vi inte heter cyklar är att säga att beloppet i kvadrat av den här det är D kvadrat plus D kvadrat. Men Sin kvadrat plus cos kvadrat blir 1. Så beloppet i kvadrat av den här är F kvadrat. det ska vara. När man har kommit så här långt till det så ser jag bara matematik. Nu är det m är r kryss f. Vi får Bara utföra med våra regler. Den här biten kryss den här biten blir 0 för i kryss i är 0. x-komposanten kryss den här y-komposanten blir bf sin kvadrat teta i k-led för i x j är plus k. ta den här termen j kryss i då får du minus k och du har ett minustecken där. Och Då får du BKs täta gånger fkos är bf kos kvadrat theta. Och det kan jag likadant för de andra. Det är två till termer. Men jag tänker inte skriva upp dem, så gör det själv. Ser du nu hur du kan sammanfatta de här två termerna? Tillsammans blir de här två BFK-vektorn. Och Nu ska du direkt känna igen det du sa i början, att det kraftmoment man så att säga, naivt hade sagt hade varit att kraftvermentet när du trycker här blir ju f gånger b. Eller b gånger f. Och som vi ser här, det finns också lite mindre komponenter kring de andra axlarna. Eftersom vi frågar om kraftmomentet kring den här punkten. Så Räkna ut x och y komposanten i lugn och ro. Pausa. Stoppa gärna in tal redan nu och så tar vi beloppet. Då är det bara att ta siffrorna du redan har räknat ut. Kvadrera och summera dem, Så roten ur. Där uppe har att satt tre dimensioner. Och riktningsvinklarna är ju då tur och Hur m är riktad relativt x-axeln. cosinus ja, av alfa är mx genom m. Där m är beloppet som vi nu ska räkna ut. Eller som du har räknat ut om du stoppar in tal som jag bad. När du gjorde det så såg du att mx är mindre än noll. Då kommer den här vinkeln när vi räknar ut det, kommer bli större än 90 grader i det här fallet. Men det är som det ska vara. För om du tänker att r gick hit upp och f gick hit, så kan du tänka dig ett plan som spänns upp av den här vektorn och den här vektorn. Normalvektorn till det planet kommer peka bortåt hitåt. Den har en ganska stor kompensant upp. Och också en liten kompensant i negativ x-led och i negativ y-led. Därför blir det mer än 90 grader. Tänk så här, vad hade det blivit för vinkel om det hade haft 0 här? Om det inte var någon vridning alls kring x-axeln så kommer vinkeln att vara nära 90 grader. För cosinus som 90 är 0. Så räkna ut de andra två själv. Är någon som är nära 0 så är vektorn nära den axeln. Och återigen, när du gör rimlighetsanalys på den här uppgiften kom ihåg att huvuddelen av kraftmomentet är precis det här Mz. Tycker att det är svårt att förstå så gå hela tiden tillbaka till det här vad som verkligen händer när du vrider här. Tänk att när du vrider uppe, om den här var lite lös så skulle den kunna falla framåt. Det är inte syftet med det man gör här, men det skulle kunna hända. Och Det vore en rotation kring Y-axeln. Men rotation kring X-axeln blir det för att vi trycker lite bortåt. Hade täten varit 0 så hade vi tryckt precis parallellt med X-axeln, hade vi inte haft något kraftmoment alls kring X-axeln.